eftermiddag, god kväll. Välkomna allihopa till Sosse TV, våran egen julkalender. Vi som sitter där, ja, det är Nisse. Roffholse, Bande, det blir inget idag. Nej. Vad ska vi göra? Det är bara kast. Allt är bara kast. Så är det när man har lågbudget. Då ja. Räcker det inte. Så tyvärr, ni som sitter och väntar på någonting. Vi tänker nämligen, vi får försöka rädda det här bandet, bandtrasslet, till imorgon. Så välkomna då, så har ni en trevlig dag allihopa hemma.